befinner oss på Ängvallen och det är sista helgen i augusti. Jag ställer mig så där så att jag hamnar i solens sken i mitt väna anlete. Det blir 9-mannasammandrag mot Vaxhålla och Sunnersta. Och Vaxhålla laddar där. Och jag får nästan ta en närbild på gräset. Det är helt fantastiskt det här gräset. De har gjort ett sånt otroligt jobb och sen har förutsättningarna väl varit bra här. Vår fantastiska anläggningsgrupp. Tusen tack och vad roligt att vi får spela här på A-plan igen. Dags för avspark alldeles strax. Det blir 2 matcher var för lagen. Kom ihåg nu tjejer, nu kör vi! Och vi är med på avspelet. Det blåser en hel del idag. Så det blir medvind i första halvlek här. Tajta in i början! Ja. Och titta, vi fick igång storklockan också. Den tickar här. Det blir ju premiär att köra med storklocka. Ja, nu kör vi på bred plan också. Elin, kom igen Elin! Bra! Titta, ta yta! Inna, där har du ett riktigt bra läge att filta. Gå på yta. Ytor finns gott om nu när vi kör på full bred plan här. Det är 11 man har bredd. Ja, vi följer Vaxhållas anfall här i början. Så där, snyggt. Bra passningsspel. Precis på linjen. Ja. Bra. Bra mottagning. Bra lös. Så, vad kul att se matchstart. Nina, du får komma igång.